tiden. Man räknar med att man talade runsvenska i Sverige cirka från 800-talet till 1225-talet. Det var alltså under vikingatiden som man talade runsvenska. Men vikingatiden tog slut innan man slutade prata runsvenska. Det var ju då självklart vikingar som talade runsvenska. Vikingarna var väldigt duktiga på att bygga båtar och ta sig fram och segla på havet. De byggde många handelsstationer och grundade städer. Vikingarna var också väldigt kända krigare och därför så krigade men också handlade de med många andra länder. Och det påverkade språket väldigt mycket. De hade också asatron under den här tiden, alltså de trodde på Oden, Thor, Freja och så vidare. Sverige blev kristet så småningom, cirka 1050, alltså innan man slutade prata runsvenska. Men det var kristendomen, skulle man kunna säga, som var slutet för vikingatiden. Språket. Runsvenska är en typ av dialekt som kom ur urnordiskan. Det var under den här tiden som de nordiska språken delades in i östnordiska och västnordiska. Det var de norska vikingarna som koloniserade Island och Färöarna och där blev det då västnordiska, vilket betyder att det är svenska och danska som hör till östnordiskan. Men det var samma alfabet, alltså futtark, under runsvenskan som urnordiskan. Men det som man inte riktigt vet varför, men det som hände var att de kortade ner alfabetet från 24 runor som var under urnordiskan till 16 runor. Och man vet inte varför det här hände, men så blev det i alla fall. Så vi fick ett helt nytt runsystem. Och det nya runsystemet delas in i två grupper. Den ena gruppen är normalrunorna. Och det är den varianten som vi ser allra mest. Det är en sydlig variant och den kallas också för danska run. Den andra typen är kortkvistrunorna. Och de användes för korta meddelanden på olika trästavar och så vidare. Och man skulle kunna likna det med dagens sms, alltså man använde dem när det skulle gå fort. Kortkvistrunorna kallas även svensk-norska runor. Men även dessa runor hade namn och betydelse. Språket, en fortsättning. Det skedde ganska många förändringar i språket, inte bara att runorna ändrades, utan det skedde också vissa förändringar när det gäller omljud till exempel. Och det viktigaste är det så kallade i-omljudet. Och det är egentligen att vissa betonade vokaler fick ett främre uttal. Som a blev ä, o blev ö, u blev y. Om du uttalar de här ljuden för dig själv och känner efter var i munnen du känner av att du uttalar de här ljuden, så känner du att a och o och u är ganska långt bak i munnen, medan ä, ö och y är längre fram. Ett exempel på det här är fotir, som sedan blev föter och som idag är fötter. En annan förändring är var att diftongerna försvann runt cirka 1100-talet. En diftong är två vokalljud. Exempel på det här är stein, som blev sten, reisa blev resa, öga blev öga och öra blev öra. Men vissa dialekter, bland annat dagens gotländska, innehåller fortfarande diftonger. En annan förändring är bortfall av accent och obetonad vokal. Till exempel fiskar som blev fisk och idag är fisk. Och samma sak med dagens ord gäst. Runor. Man började under den här tiden rista in mer och mer runor i sten. Och runinskrifter från vikingatiden finns spridda över ett stort geografiskt område. Men vi i Sverige har väldigt stor tur, för Sverige är det runstenstätaste landet i världen, vad man vet idag i alla fall. Till skillnad från vad många tror så är runstenar minnesstenar och inte gravstenar.
Det finns alltså inga lik vid stenarna. Minnesstenarna handlar inte alltid heller om en person som är död. Det kan handla om död, men det kan också handla om resor eller krig och annat. Alltså för att minnas alla möjliga typer av saker. Men det som många har gemensamt är att runskrifter ofta följer ett speciellt mönster. Och det börjar oftast med att någon person låter resa, alltså göra stenen, efter en annan, till exempel sin släkting. Ett exempel skulle kunna vara: Helge lät resa stenen efter sin far Erik. Och tack vare det här så finns det många dokumenterade personnamn från rutsvenskans tid. Och några av de vanliga namnen var Sven, Björn, Ulf, Torsten, Inga och Helga. Det finns cirka 3000 runinskrifter från den här tiden. Under vikingatiden så var det speciella ristare som reste runt och utförde arbeten mot betalning. Det var alltså inte vem som helst som satte sig och ristade in lite runor. På den här tiden så började man också dekorera saker. Alltså började rista in slingrande mönster av olika djur och växter. Orm var väldigt vanligt att man ristade in. De flesta stenar placerades på vackra ställen i naturen och inte som idag en kyrkogård eller gravplats. De flesta runinskrifter handlar om någon död släkting, men vissa inskrifter har anslag till vers och poesi. Det var också så att runor kunde användas för att göra någon frisk eller göra någon sjuk. Det kunde till exempel vila en förbannelse över en runa. Vissa menade att runor hade en magisk innebörd, och det finns de som tror på det redan, eller till och med idag. Vissa menade också att man kunde spå i framtiden med runor, något som jag vet att det också finns människor som gör än idag. Rökstenen. Rökstenen är Sveriges kändaste runsten, och man kan förstå varför när man väl har sett den. Rökstenen ligger vid Röks kyrka i Östergötland. Ristaren antyder innehållet i länge glömda berättelser och myter, vilket gör att det är svårt för oss att förstå, och forskare är inte heller överens om vad den här stenen beskriver för någonting. Men de allra flesta kan ändå tycka att det kan ses som att det är ett minne av en död son. Translitterering. Att läsa och tyda runor. Det är verkligen inte någonting som är helt lätt, och det är verkligen någonting som man måste träna jättemycket på och utbilda sig inom och så vidare och så vidare. Men vissa lite lättare runskrifter kan man med lite träning själv lista ut vad det betyder. Och då följer man de här tre stegen. Första steget är translitterera. Det är att man ersätter varje runa med den latinska bokstaven för den runan. Steg nummer två, det är att normalisera. Och det är att man skriver ner ljuden. Alltså hur man skulle ha uttalat orden. Och hur man skulle ha uttalat de här ljuden i orden. Efter det, då är det bara att översätta. Alltså att översätta ljuden till dagens svenska. Och vi ska titta på ett litet kort exempel tillsammans alldeles strax. Det exempel som jag hade tänkt att vi skulle titta på tillsammans är från Gripsholmstenen. Och Gripsholmstenen är en ganska känd sten, och den står i närheten av Gripsholms slott i Södermanland. Och det här är bara en liten del av stenen, för det här var det enda som fick plats i det här programmet. Så den första raden, den som börjar med ett X, det är själva runan, ska man säga. Och sen så, det här är alltså translitterering, normalisering och en översättning. Så jag går till den raden som är i mitten, för det är då normaliseringen, alltså hur man skulle uttala det här. Och jag är ingen expert, och det är inte alls säkert att det skulle uttala så här, men i mitt huvud och för mig, och när jag translitterar och normaliserar och sådär, då låter det så här. Så ungefär. Så Tola lät reisa stein tensa att sön sin Harald broder Ingvars.
Och när jag då skulle översätta det här till svenska så skulle det då bli: Tola lät resa denna sten efter sin son Harald, Ingvars broder. Så som ni ser att när man översätter till modern svenska så måste man ibland också ändra ordningen på vissa ord. Kristendomen. På 1000-talet så började kristendomen komma även till Sverige. Och kristendomen hade inte bara med sig en ny tro, utan hade också med sig det latinska alfabetet. Kristendomen hade också med en ny skrivteknik, alltså bläck och pergament istället för runor på trä och sten. Nu kunde man alltså byta ut futhark, alltså vårt alfabet, till det latinska alfabetet. Och byta ut runor på trä och sten och annat till bläck och pergament. Då Sverige blev kristet och vikingatiden dog ut så förlorade vi också vissa av våra namn. Och vissa av våra namn ändrade också form, till exempel Niklas och Nikolaus och Jon och Johannes.